Det är vinna eller försvinna som gäller på söndag. Hur ska ni ta er an matchen? Vi måste göra en bra match över 90 minuter. Norrköping är ett bra lag, så vi måste hålla ihop hela matchen. Det går inte bara att göra bra 60 minuter och sen dåliga 30, utan vi måste göra en bra helhet för att kunna vinna. Som du säger, det är ett offensivt starkt Norrköping vi har framför oss. Hur tror du matchbilden kommer att se ut? Nej, det är svårt att säga. Förhoppningsvis så ska vi kunna göra mer mål än dem, men det spelar inte så mycket roll om de har mer boll än oss. Vi vet att vi är ett bra lag och vi vet hur vi kan såra dem, så vi får se hur matchbilden blir. Du är noterad för ett mål i kuppen och låg bakom den viktiga poängen senast. Vad bjuder du på söndag? Förhoppningsvis lite mer poäng till laget. Nej, men som sagt, jag vill göra en bra insats och hjälpa laget till avancemang. Sen om det blir mål eller assist, det får vi se. Men bara vi vinner.